Där. Där sitter den. Tjena Pike Nights! I det här avsnittet då tänkte jag att vi skulle gå igenom vilka 10 beten som funkar absolut bäst för oss under våren 2025. Och då pratar vi fiske efter gädda såklart. Första betet kommer från Westin och är deras Swimtail. Ett bete som har fått lite hård kritik faktiskt för speciellt tail-delen av den. När den har paddel på så rullar den liksom bara fram i vattnet så det är inga konstigheter. Men när den har sin tail på så är den lite mer svårjörkad. Jag gjorde så att jag helt enkelt bytte tail och satte lite smalare tailar på den. Och då har den funkat som en klocka. Åh jävlar! Va? Där hade jag den. Där gör ni. Ja, det var inte så. Men sjukt att man ser dem. Det var inte humor. Där. Ja, jättefint. Kul. Ett bete som jag trivs jättebra att fiska med under våren här 2025, speciellt när jag fiskat från land, kommer från Shimano och är deras Strong Assassin. Det utförande som jag tycker bäst om bland alla dem är den som är 12,5 cm och i floating. Den har funkat helt perfekt när jag har fiskat på lite grundare platser och från land som sagt. Och ett bete som jag verkligen rekommenderar att man testar om det är så att man gillar den här typen av mindre wobblers för sitt gäddfiske. Ett annat bete som funkar jättebra om det är så att man fiskar på grundare platser kommer från Wolf Creek och är deras lilla jerkbait som heter Skinny Wolf Junior. Det här är enligt mig ett av de bättre jerkbaitsen som finns på marknaden. Speciellt när det är så att man fiskar på lite grundare platser. Den har jättefin gång, kommer i jättefina färger och jag tror till och med att den ska komma med nya färger här under 2025. Så jag ser verkligen fram emot att fiska mer med den här under både höst och vår. Ett bete som i stort sett alltid är med i min beteslåda om det är så att jag fiskar efter gädda är den här PB-jörken. Det här är ett bete som jag har gjort tillsammans faktiskt med Bait Brothers Sweden. Och det har levererat både mycket men även väldigt stor gädda. Jag har faktiskt mina 2 största gäddor på en PB-jörk i färgen Dream Team som är en skitmörtsaktig typ av färg som jag tycker funkar väldigt bra. Är det 2 färger som jag verkligen tycker att man ska använda under just vårfisket, då är det faktiskt antingen något skitmörtsaktigt eller rödsvart. Och Bait Brothers Sweden gjorde faktiskt en rödsvart specialare åt mig som jag har tagit med. Och den har verkligen bjudit på stenhårda hugg. Den har mycket på magnetet. Den har bra mot fiskar så länge. Där. Vilket Nej, brax. en brax? Nej. Nej, jävlar. Eller vad fan? Och den är stor. Den är stor. Den här är stor. Jävlar. Åh jävlar vilken gädda. Kolla. Oj, den är riktigt stor. Oj, jag trodde det var en brax först säger jag. Vilken jävla... Där. Oj, fan vad nice. Åh fy fan. Det där är 7. Det här är en 7. Det här är lätt en 7. Låt den vila då. Yes. Kroppen blir 4 typ. Ja. Tjockis. Oj. Perfekt. Snyggt. Asbra. Ett fabriksproducerat bete som också väldigt ofta hänger med är Scout Swimmen från Söder Sportfiske. Ett swimbait / jerkbait som jag trivs jättebra att fiska med. Funkar både med haspeleutrustning såväl som spinnutrustning och så vidare. Och här gillar jag 12,5 cm utförandet i shallow-aktionen, alltså den som går lite grundare absolut bäst. Och den färg här som jag använder i stort sett uteslutande är Golden Shiner. Ett bete som fick en uppsving här efter en av mina andra videos är Atom från Abu Garcia.
Jag tog upp det som ett av de 10 bästa nybörjarbetena och det håller jag verkligen fast vid fortfarande. Och när jag filmade den så var jag sådär, vad fan, det är nog dags att damma av dem där igen. Och jag plockade med mig några 35 och 55 grammar ut och fick gädda på dem på en gång. Det här är verkligen ett suveränt bete som kommer till en billig prislapp. Det är extremt stryktåligt och som sagt väldigt, väldigt effektivt när det gäller fisk efter gädda. Ett nytt bete som jag har börjat testa är den här lasershadden i 24 cm. Betet har ju funnits ute ett tag, men den har nu kommit i en större version. Och det är alltså den på 24 cm och 112 gram tror jag den väger. Här har jag inte hunnit fiska med den så jättemycket, men jag var ute och fiskade med en guide som heter Arvid Tuvlind och han har verkligen hinkat upp fina gäddor med det här betet. Så är det så att man gillar gummibeten, då är det här definitivt någonting jag tycker att ni ska titta på. Det bete från Daiwa som jag har haft absolut bäst fiske med, det är deras Lazy Jerk. Och jag har fiskat med i stort sett alla storlekar, men det jag framförallt har fått hugg på är den på 15,5 cm. Den där är sten. Oj jävlar. Oj. Vilket jävla hugg. Skönt att ficka på. Snyggt! Och sen även den på 17,5 cm. Jag är gädda. Där satt den. Åh jävlar. Nej. Så jäkla skönt. Pang! In i vassen. Nej, det var... Oj, jävlar. Riktigt fin liten rackare. Färgmässigt så tycker jag att rödsvart eller den här Flash Parrot har varit absolut bäst. Men jag har även haft bra på en specialfärg tror jag det är som heter Dofsingen. Som man kan få tag på jiggar till exempel och så vidare. Ett bete som jag har varit väldigt glad över att det funkade igen om man säger utöver det här Atom som jag pratade om tidigare är Buster Jerk i 15 cm utförande. Jag köpte en färg som heter Black Shadow tror jag. Och jag var väldigt sugen att testa den här speciellt i lite molnigare väder för att jag har hört om folk som rekommenderar just lite mörkare beten vid mulet väder för att skapa en bra kontrast och så vidare. Så jag köpte det här i alla fall. Jag köpte den i shallow-utförandet också för att jag visste att jag skulle fiska lite grundare. Och det dröjde såklart inte länge förrän jag fick hugg på den. Fan, jag fick slackhugg. Ifall att hov. Den är riktigt fet. Jo, den här är fin alltså. Men jag kan ta den tror jag. Det är en grann. Det bete som jag har haft absolut bäst fiske på här under våren 2025 kommer från Savage Gear och är deras Deviator Swim. Framförallt i 14 cm utförandet som väger 70 gram tror jag. Det här är lite roligt faktiskt för att jag har haft lite som tema det här året att testa utrustning som slänger lite tyngre beten. Så jag har försökt fiska med om man säger de största upplagorna i varje beteserie. Och i Deviator Swim-upplagan om man säger så görs den ju i 10,5 cm, 12,5 cm och sen då om man säger den största som är på 14 cm och väger 70 gram då. Den här har jag fiskat med under hela våren och den har levererat både stor gädda. Där sitter den. Bättre va? Ja, den är bättre. Hov eller? Ja, det är hov. Det är hov. Det är hov, garanterat. Här kommer den. Kolla. Ja, där kom den! Shit!
Fan vad härligt! Men även mycket gädda. Kommer in en powerbank. Åh jävlar. Ja, det var bra hugg. Shit vad skönt. Sådär. Första gäddan. Högg stenhårt. Precis vid en stengrynna. För en 80 cm kanske. Släpper tillbaka den. Oj. Åh jäklar vilket karatehugg det var. Grumliga sjöar. De 3 färger som har funkat bäst på den här är dels den här Chub, som är en skitmörtsaktig färg som jag pratade om tidigare. Men även Blue Chrome och Chrome Perch har varit riktigt bra. Jättetack för att du orkade hänga med på hela det här avsnittet. Om du har något bete som du gärna vill berätta mer om så vore det hemskt gärna göra det i kommentarerna till den här videon. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, så ses vi.